Hey, how's it going? Welcome to Combat Ready HQ. I hope you're all well. We have got episode 7 of the Jägarsoldat series and it comes with English subtitles. I'm absolutely buzzing with this. Just makes it so much of a better experience for myself and obviously you. But you can always check out the original video in the description. Remember to like, subscribe, comment below what your thoughts are, what you want to see next. But let's get into it. Det är nog bland det värsta jag gjort. Borde liksom inte över än. Om de tar maten så har man ändå fått i sig mycket. Men är det börjar likna? Det är kallt men det är kul. Men det är beriktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Det är så himla bra! Day 47. Försvara. Det är riktiga höjdpunkter. Folk tänker det här kommer bli det roligaste fältverkligen i mitt liv. Och vi ska skjuta på skjutbanor, vi ska skjuta löst. Och så inte med det, utan då fick vi också ut 3 hela dygnsportioner med mat. Massa bars, det var någon chokladkaka eller citronkaka i det. Oh, I love lemon cake. 800 kalorier i varje portion. Då tänker ju folk att det här kommer bli lyx. Vad kul, det kommer bli svingott. Slipper man ju smuggla med sig eget. Sen började man tänka det här. 3 sådana påsar så bara hopp, vi ska ut i fält 5 dagar för det här. Då blir man ju lite så här kluven. Men då tänkte vi, okej, 4800 gånger 3 på 5 dagar. Lite under 3000 kalorier per dag. Ja, men det är väl helt okej. Det kan man nog klara oss på. Så folk börjar ju då ransonera den här maten, vilket var det största misstaget vi någonsin gjort. Det jobbigaste, det är ju att man inte får veta vad man ska göra sen. Eller vad som kommer ske härnäst. Poängen är att ni ska inte veta över tiden exakt vad som ska hända. Jag har aldrig i en skarp situation eller ens i övningssituation haft alla ingångsvärden. Yeah, so you're never really going to know, especially when you're on exercise. You never know what's going to happen. You get given 3 days worth of rations, but there could be a chance resupply might not come in time. So you do have to be slightly careful. I always kept an emergency rations in my webbing or somewhere in my day sack if you only had like a small shooter's belt and a plate carrier. Always had like just like a meal, some snacks that I never touched and were just kept there for emergency. And I've been in Kenya before where we just ran out of rations for like 24 to 48 hours and had to do an emergency resupply because no one had water, no one had food. So we got a resupply at like 2 o'clock in the morning or something ridiculous like that. So yeah, you've got to be careful. But to be honest, sometimes you're so busy on exercise, you just snack. You don't really have breakfast, lunch, dinner. You're just sort of snacking throughout the day. You have breakfast and then you fit dinner in later on in the day and then you snack throughout the day. And you normally have quite a few rations left over because sometimes you're just so busy. Det var ju typ november så hade vi genomgång i kallt väder och hur man ska förebygga förfrysningar, vad som händer med kroppen, hur man ska hjälpa sina kamrater. Just nu håller på och gräver liggvän så vi kan sova gott. Det är svinkallt. Jag är kall. Och en jävla längtan att krypa in och öppna sovsäcken är så jävla skön alltså. Det är kul det man får göra, det är ju... Samling runt det här värnet. Oh, exercise in November, freezing cold. Lie out the pupper. I toppen. Det kan vi ju nyttja som någon form av kudde. Det vi övade på var ju liksom att ta oss ut snabbt för att kunna verka ifrån där vi sover. Ta sin automatkabin. Och så är det ju bara att krypa fram 30 centimeter. Alla är stilla och tysta. Kan vi lyssna ordentligt? Och sen så får ju en... Exactly that. So you'll get stand 2 and you're going to look out unless they've already made contact. But say someone sees something, they're going to get you stood to and you're going to look out and you're going to wait. Or sometimes they might just engage you and then you engage back and then that's when you bump out. One starts packing their kit, the other's engaging and then you switch. But this might be just a case of watching. I wouldn't ever go to sleep topless.
I would sometimes pull my trousers down to my ankles, or I'd leave them on, but normally I had my dry kit on. So I take my wet kit off, put my dry kit on. So you had a spare shirt and trousers in your berg, and they were always just for your dry kit for when you're sleeping, and then you put your wet stuff back on in the morning. So you always had it off, and then I'd have my boots off, or I'd have a dry bag in the bottom of my boots if I was like in a dangerous environment in an OP behind enemy lines. I'd have a dry bag in my sleeping bag so I could sleep with my boots on, but put my boots and feet into the dry bag so the sleeping bag didn't get dirty. Vi står då i enmannatält. Större delen av fältveckan. Denna period heter försvara, och att jag tror försvara innebär att vi kommer få springa upp mitt i natten. Fick så ganska mycket, 5,5 timmar tror jag. Så det var skönt. Man kollar matpåsarna. Det man har förbrukat och vad man för skräp och sådär. Och så sitter man där i en cirkel och lämnar in all sin mat. Och då blir man så här, va? Vad händer med min mat? So they've taken their food. Ja, tuggummin. Okay, and chewing gum. Jag snusar, jag tar fram mitt snus. Are they going to go on a survival exercise? Hur mycket snusar du på 5 minuter? What snuff? Is that a snack? Snuff? Jag får njuta av den sista prillen jag har nu eller? Jag var lite ledsen att man inte åt mer innan. Man trodde det skulle komma sista dagen så att man försökte hushålla lite. Många befäl ärligt talat blir förvånade. Bara, gud, har ni bara ätit så här lite? Varför åt ni inte mer? Och då blir folk så här. Men ni sa att vi skulle till fält 5 dagar. Då svarar befälen, ja det ska vi. Då blir folk bara mer ledsna. Alltså jag tänkte inte mer på det egentligen. Så man fattar ju kanske att vi kanske är utan mat i 24 timmar. Det tänkte vi ju. Okay. They should have also asked before going what the resupply situation was. Ja, det blir fan. Löpa skor, ingen mat. Det kommer vara riktigt dåligt om några timmar. Men det är så kul att se hur man reagerar på det. Jävligt alltså. Axel, en rolig jävel som man har kul ihop med. Och väldigt hängiven att lösa de uppgifter vi får. Han lyckas alltid se någonting positivt i det vi gör. Han bara, men det här är bra. Det är förtjänst. Eller det här är bra för då blir vi bättre på det här. There's always someone like that. Att han har den motivationen. Han är nog någon som har mest motivation av oss alla. Och det gör honom väldigt, väldigt stark. Vi skulle springa 3 varv runt Jägarsplan då. Färdiga. Gå! Och Axel var så jävla snabb. They've actually got trainers on. I thought they were joking. Why have they got trainers on? Would you not want ankle support from your boots? Nice one, look at him. What a lad. Pick your weapon up. Det är helt annan känsla att springa 1000 centimeter liksom vanligt fritt. Det här är ny nivå. Under veckan så gick vi aldrig med vår tyngsta utrustning. Vi har ju en stor ryggsäck och en liten ryggsäck. Vi övade på att gå med den tunga ryggsäcken och gå någon kilometer. Det var så tungt att gå med den. Vi kommer behöva använda den senare. Säkert upp i viktklasser upp mot 70 kilo. Det är lite läskigt att tänka så att jag kan behöva ta på mig någonting som väger 70 kilo på ryggen. Vi skulle testa på att sova i riktig jägarterräng, så gick vi in i snårskog, alltså granar som stod riktigt jävla tätt, små granar, sly typ. Så att en motståndare som försöker angripa oss får så svårt som möjligt att samordna sig. En person ska alltid vara vaken och försvara ditt område. Så då sover du till exempel 2 timmar och sen är du vaken 2 timmar och försvarar. Så sover du 2 timmar och sen är du vaken 2 timmar och försvarar. Nästa dag, det var ju första dagen utan mat. So literally no food. Igår middag. Så jag hoppas att vi får äta idag. Men det är bara i början som det är värst. Då är man ju hungrig hela tiden. Vi sitter och pratar säkert en timme om vilken pizza vi ska äta när vi kommer hem. Och vi ska få något pålägg, ost. I used to have those conversations about food. Sitting in the rain. Detta är vår skyddsställning. Jag kommer utse en observatör som följer med mig. Vi skulle öva på eldöverfall med lång förberedelse.
Då kan man lättare bestämma vart alla ska vara. Man kan bestämma mot vilka punkter folk ska skjuta. Vänstra vägen. Stå 100 meter. Lastaren. Vänster 5 meter. För att öva på detta använder du lösplugg. Det låter som ett riktigt skott. Du skjuter ut mer eller mindre bara pulver. Practicing an ambush. Farligt. Det är på det sättet vi övar på LR-fall. Kom igen, här vill inte vara kvar. Bra på en plan för So yeah, in an ambush, you want to basically do what you need to do and then get out of there as quick as possible. Nu. Once you've done all your searches and that. Utvärdera tidsställningen. Man vet vart all personal är någonstans. Absolut. Överblick över området. Det ska verka. Det är tunga ord. Måste alltid vara förberedd med vatten. Det är så jävla kallt på kvällarna och så vidare. På nätterna så... That's a good question. What is the weather like in Sweden in November? What is the current temperature that they're possibly in? Det är varmt vatten man kan dricka i termosen. Hungrig? Man vill uppleva det på riktigt. Men sen så fort man väl är där ute då blir man bara så jävla hungrig. För mig kom det ungefär vid 26 timmar utan mat. Då började jag må riktigt illa. Individer reagerar olika. Vissa blir illamående när kroppen börjar förbränna fett och vissa är opåverkade och bara lite generellt trötta. Det finns ju ett utbildningssyfte i det. Att vi kombinerar den med annan utbildning är ju bara för att bevisa för dem att det kan verka, det kan lösa uppgifter. Day 4 in the ranges. Nej, men vi har inte ätit på 50 timmar. Så man börjar bli väldigt slut. De skyttar 100 meter rakt fram. Känner en doft av ammoniak. Oh, now they got CBRN situation. Gas, gas, gas. Get your respirator on. 9 seconds. And they haven't eaten. Vi fick gå in till Tillmsvallen och vila oss. Vi fick ingen mat. Men när man inte har någon mat i kroppen blir man ju också väldigt trött. Så när man väl får vara inne så kan man ju vila. Ja, kanske 300 cheeseburgare. 300 cheeseburgers. Det är med 1000 per cheeseburgare. Det är bra. Det börjar bli lite hungrig. Annars är det bra. Börjar bli. Ja, man var ju hungrig. They are going to be so exhausted now. You think they've not eaten, but they've ran around, they've patrolled, they've done ambushes, they've been on the ranges, they're carrying the kit constantly. Lack of sleep as well really doesn't help. They're going to be so hungry right now and so exhausted. What a brilliant test to see how they react and survive. Direkt efter det pepperoni-pizza. Direkt efter det kladdkaka. Sen Ben och Jerrys. Sen efter det skulle jag gå vidare till chips och dipp. Och sen avsluta med godis. Och sen bara krascha i soffan och sova i 12 timmar. Ja. Alltså jag hade nog inte börjat just där. Jag hade nog... Alltså så mycket jag ska... Och vitlöksbröd till spagetti och köttfärssås. Oh, I love garlic bread. Korv, alltså mos och sånt där gott. Vi ska åka hem. Vi kommer inte få åka hem. Eller om vi får någon mat överhuvudtaget. Alltså jag tror löjtnanten föddes i uniform och kom ut och liksom gjorde honnör direkt. We used to say that about our instructors. Who just literally bleed green. Han var en färdigutbildad elitsoldat när han föddes. Han är väl det befälet som aldrig släpper masken. De andra befälen kan ju så här skämta någon gång ibland och skratta och sådär. Men löjtnanten, han är inne i sin löjtnantsroll. Men han är duktig på det han gör, utan tvekan. Lägg packningen framför er, gör det! Ja, det känns lite spännande. Man vet inte vad som väntar nu. Och efter det marschade vi väldigt långt. Sen skulle vi lägga oss i förläggning. Och helt plötsligt så kändes det jävligt kallt. Allting ser normalt ut, bara väldigt mer vitt än vanligt. Och då har det blivit frost. Oh, there we go, frosty. Överallt. Det känns som flera timmar like man satt och väntade på att alla förberedelser skulle bli färdiggjorda. Och samtidigt så började kylan bita in och det känns för jävligt. Alltså fy fan, jag borde bli galen.
Jag såg en sambo i Backas färd. Generally, no joke, he's most probably that tired. He is hallucinating, haven't eaten, haven't slept. I used to do it all the time. I remember when I was on stag once, I generally thought I saw someone walking towards me and I started shouting halt because I had minimal food and minimal sleep. And it happens to so many people. Generally, you start seeing things because you're that tired and that hungry. Då går och lägger oss. Okej, man tänker inte på det. Att lampan är ett sådant bra verktyg. Att I have to say this training is tough. Totalt mörker är väldigt Right done to the Swedish. Agera väldigt nära fienden. Och om det då lyser för mycket eller låter för mycket kommer du bli röjd. Och om du blir hittad så utgör det en jättestor fara för dig själv och det för en grupp. Därför är det väldigt viktigt med ljud och ljusspridning. Och sen när vi väl gick och la oss, då sjönk temperaturen ännu mer. Jag vet inte hur kallt det blev, men Nearly 3 in the morning, day 5. Och det är det kallaste vi har haft hittills. You've really got to be on top of your admin when it's that cold. Got to look after yourself. Oh, there we go, contact. Helt plötsligt så hör man på smälla ur såsen. And now you've got to react quickly. I ungefär, vad minns jag, -8 grader. -8. I kalsonger. Och så skriker jag, okej, du understöder, jag börjar byta om. Och till slut har vi alla kläder på oss. Och så skriker jag till mig, förflyttning. Det är ju snabba puckar. Öka nu, sluta fippla massa. När man hör det ordet, efter att ha frysit så sjukt mycket, så kommer vi äntligen få röra oss. Och det, då börjar det bli bättre. Nu ska vi göra nästa gång. Det var utsläppet. So hard trying to sort of work and operate in those conditions. No sleep, no food, and it's freezing cold. It gets really, really hard, and you have to be on top of your admin. And throughout the night, the temperature drops. You go out on stag or contact happens. Try and change a magazine. Try and get your belt kit done up, and it gets so much harder, especially as your hands get colder and you get more tired, and you'll be patrolling along and you'll fall asleep. But as soon as a contact kicks off, trust me, the adrenaline kicks in and you wake up, and it's like you've just had a nice 12-hour sleep. It's really weird. Honestly, I've fell asleep walking on patrol before, but as soon as the contact's happened, you're there and you're good to go, and you actually know what to do because you've rehearsed it so many times. But you've really got to look after yourself in this weather, and it's a great test that they've done. Pretty brutal that they've made them go, nearly 3-4 days, I think it was, without any food. But it's good to see how they react under the pressure, under that situation. The training's getting tougher and tougher, definitely, as it goes on, and it seems like they do quite some good exercises for like a week long at a time as well. It's not 2 or 3 nights, they're out for a week, really testing their ability on exercise. So really enjoying it. Hope you enjoyed this one. Let us know what your thoughts are, and I'll see you soon.